Kände nazisten Andreas Karlsson, som i tingsrätten dömdes till 3 års fängelse för grov misshandel efter en sammandrabbning på Möllevången i Malmö 2014, har nu släppts ur häktet i väntan på hovrättens dom i samma ärende. Karlsson och en annan man stod åtalade för mordförsök och grov misshandel, och åklagaren yrkade i tingsrätten på 8 års fängelse vardera. Istället friades den ena och Karlsson dömdes endast för grov misshandel till 3 års fängelse. Nu har ärendet varit uppe i hovrätten och i väntan på dom från den instansen har Karlsson nu försatts på fri fot. Det var natten till den 9 mars 2014 som personer från en då upplöst feministisk demonstration stötte ihop med kända nazister på Kristianstadsgatan i Malmö, vilket ledde till bråk. 2 personer, däribland MFF-supportern Shoan Shattak, fick allvarliga skador vid händelsen. Rättegången drog ut på tiden eftersom Andreas Karlsson, som redan då var misstänkt, var försvunnen och internationellt efterlyst innan han kunde utlämnas från Ukraina förra hösten.